ordförande, fullmäktige. Ja, i februari i år så kom alltså då den här SKL-rapporten ut som då rankade Stockholms läns landsting på 15:e plats. Och då gjorde Ulrika Ullberg och Dag Larsson, ja, de gick närmast ett korståg ut i massmedia, Dagens Samhälle. Och då ska vi se på lite större text, och skriver de så här i april och Dagens Samhälle. Där har vi det. I SKLs stora resultatöversikt för 16 områden ligger Stockholm på plats 15 av 21 landsting. Och så månaden efter så slår man till, och då får Dag Larsson vara med på bilden också, slår man till på SvD Debatt, och då återanvänder man sin text. I SKLs blablabla, det är samma text. Och sen finns det en massa andra sammanhang som jag inte har uppmärksammat. Okej, vad är det nu som har hänt nu i den här SKL-rapporten? Jo, det är detta, va? Om vi nu tar de här 16 områdena och markerar de här placeringarna som vi, kirurgi, där är vi bäst, va? I diabetes lägger vi botten. Så här ser alltså ut placeringarna av de 16 områdena för Stockholms läns med olika då, om vi har varit bäst eller om vi har legat i botten. Utifrån då den här placeringen så har SKL satt oss på 15:e plats. Och det är klart att det här är, så här så kan man ju säga, men då är det balanspunkten 15:e plats. Men om vi tittar så här så ser vi att ja, men det är inte rättvisande med 15:e plats. Det är helt enkelt fel. Och orsaken till att det har blivit fel är helt enkelt detta. SKL, jag förklarade mera under budgetdebatten här, men SKL gör alltså hundratals och ännu fler jämförelser varje år. Alltså måste man standardisera den här processen för att det ska vara jämförbart mellan respektive områden. Och då är det så här med statistik. Ibland så kommer slumpvariationen in och så blir det fel. Och här har vi nu ett exempel att här blev det fel. De som är lite bevandrade i statistiken har talat om 95-procentiga konfidensintervall. Så en gång på 20 så blir det fel. Och då, Dag Larsson och Ulrika Ullberg, så ska vi erkänna det. Den här gången slog metoden fel. Det är inte för att SKL är urusla eller vad det är, utan det ligger liksom i statistikens natur att ibland blir det fel. Och då ska man erkänna det och säga förlåt, förlåt, och så ska man skriva till tidningarna det var fel. Och för jag bad ju dig att om det är så att det inte är fel, så bad jag dig på den här budgetdebatten, gå då fram och förklara varför det inte är fel, och det har du inte gjort. Alltså får du en chans till nu och förklara. Tack, Dag Larsson, Socialdemokraterna. Ja, man kan ju slå på bubbar, och man kan slå på statistiken, och man kan hävda att den är felaktig. Jag hänvisar till tre källor i det här fallet. Jag hänvisar till öppna jämförelser, jag hänvisar till vårdens siffror, och jag hänvisar till den här kvalitetsjämförelsen i januari. Och det kanske är så att Stockholms landstinget inte ligger på 15:e plats i verkligheten, utan vi kanske ligger på 20:e plats. Eller på 10:e plats. Det är fullt möjligt, men det jag kan konstatera är att vi presterar inte bäst i landet.